ändå kunna ta hem det här. Thank you.
så länge har Rita Solvang inte varit in på alternativen. Jag tycker att Elisabeth Storsten är lite närmare. Det får jag om när hon kommer till alternativet här när Rita Solvang bestämmer sig för att göra det. Det blir att se ut. Det innebär ju att Elisabeth Storslien har ytterligare en chans att knapra in någon meter. Varje meter hon kan ta på Lisa Solvang är väldigt värdefull när det här kommer till alternativspåret. Elisabeth Storslien gör för den. Ni leder i A-finalen här alltså, Elisabeth Storsveen. Så är det då lite fight om tredje, fjärde, femte ändå. Än så länge är det Caroline Snärte som har det sista fallplatsen. Så får det begära för ett riktigt kamp. Nimoen för tredje.
täten. Och så är det riktigt fajt på andra platsen fortfarande här. Ska vi se vad som händer. Där kom Viktor Nymoen upp på en andra plats. Och så får han en liten touch. Sätter skjuta och stig på en tredje plats. Här står det inte. Och så måste jag ta sig in i det här. Det är ett visst var det.